hade. Upp med era händer nu. Om ni gillar skiten vi sänder ut. Gävle, det här är två fyllo. Puja och Kassim är lika med Vido. Ja, ja, ej. Jag tar upp telefonen och ringer Ahmed. Han hade vodka till ikväll. Fan vad det blir fett. Jag stiger in i förfesten och alla skriker kjolen. Klunkar upp vodka med promille i blodet. Fest, antingen i Bomis eller Sätra. DJ kör oss dit, ja vad mer kan man kräva. När gudinnan där i rött, woof, rör sig till musiken. Jag checkar hennes mos, fan hon liknar Afrodite. Hugo Ferhat, bara softdrinksfest. Utan han, ja jag svär, det blir konstigt. 0,7 liter, 150 spänn. Jag dricker upp allt och det känns hur min hjärna bara fuckar. Ni vill bara dansa till beatet. Sköna takter, tomma flaskor och alla bara flummar. 026, upp med händerna och gunga. Upp med händerna och gunga, ja, ja. Gävle, upp med era händer nu. Om ni gillar skiten vi sänder ut. Gävle, det här är två fyllo. Puja och Kassim är lika med Vido. Ja. Ge mig lite Christian, festen kan börja. Jag och mina grabbar, nu ska vi in och röja. Jag ska in på stället, full som en åsna. En svenne kommer fram och säger: trevligt att rockas. Pass, för vakten slängde mig i kön sist. Du har inte druckit va? Jag kommer in, avvist. En tjej kommer fram och säger hej med en pipig röst. Jag kollar ner och tänker wow, vilka jävla bröst. Hon vill det där, som inte alla tjejer vill. Allt är bra och jag sveper den till. Vad? Jag är på jakt, ett skabb hon vill ha mig. Jag stänger därifrån och bara, du kan inte ta mig. Där är här, vi lägger som pengast. Och vi ska ut, för stället det ska stängas. Släng händerna i luften, gör det för oss jävla stad. Nu ska vi dra, ha det bra, skapa jävla drag. Gävle, upp med era händer nu. Om ni gillar skiten vi sänder ut. Gävle, det här är två fyllo. Puja och Kassim är lika med Vido. Gävle, upp med era händer nu. Om ni gillar skiten vi sänder ut. Gävle, det här är två fyllo. Puja och Kassim är lika med Vido. www.videoproductions. Vänta, video-productions.tk. Så där ja, alltså www.video-productions.tk.